Då vill jag hälsa er alla varmt välkomna till den här gudstjänsten som vi nu sänder så här inspelad till er. Jag hade önskat att vi hade fått vara hos er som vanligt, men vi har ju corona och vi får förhålla oss till det. Vi som ska medverka här idag, vi kommer från både Missionskyrkan i Östersund och Dalstorp och från Svenska kyrkan i Dalstorps församling. Och medverkanden är då Thomas Jarvid som är församlingspräst. Vi har Ulf Fredeväg som är församlingsassistent och så har vi vår kantor Ingela Videll som ni kommer att få möta i den här gudstjänsten. Och vi ska inleda med att sjunga de tre första verserna på psalmen 108, Gå Sion din konung att möta. Jesus Kristus, upplys våra sinnen och gör våra hjärtan brinnande, så att vi alltid ser dina vägar. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Och så läser jag från Psaltarpsalmen 146. Lita aldrig på mäktiga män, människor som ingen hjälp kan ge. De ger upp andan och blir jord igen, då går deras planer om intet. Lycklig den som har sitt stöd i Jakobs Gud och sätter sitt hopp till Herren sin Gud. Han som har gjort himmel och jord och hav och allt vad som finns i dem. Han sviker aldrig sina löften. Han ger dem förtryckta deras rätt. Han ger dem svältande bröd. Herren befriar dem fångna. Herren öppnar blinda ögon. Herren rätar krökta ryggar. Herren älskar de trogna. Herren ger främlingar skydd, stöder faderlösa och änkor, men korsar de ondas planer. Jag läser från Matteus evangeliet kapitel 11. Johannes fick i sitt fängelse höra om Kristi gärningar och han skickade några av sina lärjungar för att fråga honom:
Är du den som ska komma, eller ska vi vänta på någon annan? Jesus svarade dem: gå och berätta för Johannes vad ni har hört och vad ni ser. Att blinda ser och lama går, spetälska blir rena och döva hör, döda står upp och fattiga får ett glädjebud. Salig är den som inte kommer på fall för min skull. När de hade gått började Jesus tala till folket om Johannes. Vad gick ni ut för att i öknen för att se? Ett strå som vajar för vinden? Nej. Vad gick ni ut för att se? En man i fina kläder? Men de som bär fina kläder finns i kungapalatsen. Vad gick ni ut för att se? En profet? Ja, och jag säger er, en som är mer än profet. Det är om honom det står skrivet: se, jag sänder min budbärare före dig. Han ska bereda vägen för dig. Sannerligen, ingen av kvinna född har trätt fram som är större än Johannes döparen. Men den minste i himmelriket är större än han. Idag, tredje advent som vi firar, så handlar texterna om Johannes döparen, vägröjaren. Han ni vet som banade väg för Messias, Guds son. Vem var då Johannes döparen? Jo, han var son till prästen Zacharias och dennes hustru Elisabet. Om Johannes döparen hade ängeln Gabriel profeterat att han skulle få en mycket speciell uppgift i livet. Han skulle nämligen bana väg för Jesus, Messias, världens frälsare. Allt eftersom Johannes döparen växte upp så blev det allt tydligare att han hade en speciell uppgift och kallelse över sitt liv. I Lukas kapitel 1, vers 80 så står det om den unge Johannes så här: och pojken växte upp och blev stark i anden och vistades i öde trakter till den dag då han skulle träda fram inför Israel. Eftersom Johannes döparen växte upp i ett prästhem så förstår vi att han redan som ung måste ha varit mycket väl införstådd med budskapet i de heliga skrifterna. Han visste om sammanhangen där det berättades om hur Messias skulle komma till vår jord. Ett annat kännetecken för Johannes döparen, det var att han levde mycket enkelt. Han var vad vi idag skulle kalla för en eremit eller till och med en asket. Han hade avskilt sitt liv för att tjäna Gud helt enkelt. Bland folket betraktades han som en profet och en mycket orädd sådan. Han var inte rädd för att säga sanningar till människor som han tyckte sig uppförde sig illa. Bland annat så var han mycket skarp mot dåtidens andliga och religiösa ledare. Han kritiserade den ofta hur de betedde sig. Och detta med rätta, han hade säkert motiv för de uttryck som han använde. Till exempel i Matteus 3:7 så kallar han fariseerna för huggormsyngel. Inte speciellt sagt, snällt sagt skulle jag vilja säga. Men troligtvis så helt motiverat av Johannes att ta i med sådana kraftuttryck. Johannes döparen förkunnade ett mycket utmanande omvändelsebudskap inför Jesu ankomst. Här var alltså Johannes döparens uppgift att bana väg för Messias som snart skulle komma och ge alla människor ett hopp om ett evigt liv. Och bana väg för Herren, det är alltså temat för söndagen i tredje advent. Johannes döparens förkunnelse om omvändelse, det riktade sig till alla. Inte ens dåtidens andliga och religiösa ledare var undantagna. För enligt Johannes så skulle omvändelsen inte bara vara en omvändelse till det yttre, till en muntlig bekännelse bara, utan det handlar om en sinnesändring i människors inre som då skulle beröra alla områden i livet.
Och den här omvändelsen och den här sinnesändringen skulle då bevisa sig ge bestående frukt. Och det vill vi ju att också våra liv ska formas av idag. Och i advent nu så får vi vänta då på Jesu ankomst. I evangelietexten som vi lyssnade till så vet vi att Johannes döparen där i fängelset så började han tvivla på om han verkligen hade banat väg för rätt person. Och då skickar han iväg sina lärjungar till Jesus och de får då svaret att Jesus är Messias, den som Johannes skulle bana väg för. Och det starka budskap som Jesus skickar med lärjungarna tillbaka till Johannes döparen i fängelset, det är orden: gå och berätta för Johannes vad ni hör och ser, att blinda ser, att lama går, spetel ska bli rena och döva hör, döda står upp och för fattiga förkunnas ett glädjebud. Så när Johannes lärjungar sedan kom tillbaka till honom där i fängelset, så tror jag att Johannes döparen kunde andas ut. Då han faktiskt förstår att Jesus verkligen är Messias, den som han hade som uppgift att bana vägen för. Och detta innebär också att Johannes döparens uppgift som vägröjare är slutfört. Han har banat väg för honom, han som skulle komma, Jesus Kristus, världens Herre och frälsare. Amen. Tackar dig för advent. Tack för budskapet om din ankomst.
Tack för att vi får överlåta våra liv till dig på nytt igen, varje dag. Tack för att vi får be om att coronaviruset ska blåsa bort och försvinna helt över vår jord och över vår värld. Och att vi ska få vara friska i jul. Vi ber om detta. Amen. Vi ska också be Herrens bön högt och gemensamt. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn. Tillkom ditt rike, sker din vilja så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt och makten och härligheten i evighet. Amen. Tag emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Vi ska sjunga tillsammans igen och nu är det psalmen 105. Hosianna, Davids son, välsignad vare han. Avslutning kommer jag att spela en sång som heter Barn och stjärnor.